Jakob? Ja. Vilken fågel är bäst på JavaScript? Vilken fågel är bäst på JavaScript? Fråga mig. Jag vet jag inte. Vad säger du, John? Domherren. Så roligt har vi det en fredag eftermiddag. Ja, jag känner mig jävligt trög. Vad fan var det som var roligt med dig? Domherren, ja. Bäst på domen. Ja. Ja, men vad har det med JavaScript när vi håller på med ett DV 021? Ja, just det. Vi håller på att examinera just nu. Nej, men det är väl det där vi har pratat lite om den här veckan. Domhantering, event och ganska mycket mer i en stressad föreläsning, för det gick rätt så fort i måndags, kände jag. Vad kände du, John, som satt med? Eller Jakob också, kanske? Mm. Alltså, jag har ju på mig att installera en dator i Växjö samtidigt, så jag var rätt stressad jag med, men det var nog inte på grund av föreläsningen. Och jag jobbade ju mycket med schyssta kameravinklar och grejer när jag satt och mixade. Men det är klart, det är mycket, mycket som ska med och det är mycket begrepp och grejer. Samtidigt så blir det ju lite sådär som vi har sagt, att man hänger ju med i boken samtidigt och kanske har läst den lite innan man kommer till föreläsningen, så att man kanske kan tillgodogöra sig det på ett bra sätt. Och om inte annat så har man inte gjort det innan, vilket kanske var svårt eftersom jag var dålig med att få ut vad vi ska gå igenom med. Så i alla fall kan man ha det som en referens nästan, att liksom den beskriver ganska väl vad vi tycker är viktigt i kursen på något sätt. Och det kanske är en av de viktigare föreläsningarna just den, eller de koncepten som introduceras där. Så att det kan vara bra att kika igenom den, pausa, läsa på lite kring de koncepten. För det där är ju ett antal tydliga delar som jag har delat upp den där föreläsningen i. Mm. Så att man får med sig allt. Upp till det så har jag lovar ju det att vi skulle spela in ett demo. Och vi satt ju och gick igenom kursvärderingen från förra kursen igår. Och det är ju också bitar som ni har skrivit i den kursvärderingen som vi kan ta med oss in i den här kursen. Om vi bara ska sammanfatta den där kursutvärderingen i förra kursen lite snabbt, så de punkter som var, det var att man den här Eloquent JavaScript var man kanske inte alla jättenöjda med. En del var, alltså det var inte, jag har haft bättre eller sämre den här, jag har haft sämre resultat kring en kurslitteratur i många kurser tidigare, så att det var inte hemskt, men en del hade lite synpunkter kring den, och vi har väl också haft lite resonemang att exemplen är Mats lite knepiga i den och sådär, va? Alltså, man tittar på den så tycker jag den fungerar rätt så bra inledningsvis, men när man kommer till de lite tyngre bitarna med objekt och de här delarna, så tycker jag att den är rätt så svag, eftersom exemplen suger helt enkelt, om man ska vara ärlig. Mm. Men nej, som sagt, det är ett stort värde att den är fri. Mm, precis. Vi har väl, alltså, om vi ska rekommendera någon, nu ska vi se här. Pratar ni på lite? Jag kommer. Vad är det du ska rekommendera för någon bok? Han går nog och hämtar någon. Ja, precis. Ja. Ja, jag är rädd för det, eller rädd för det. Jag tror vi ska komplettera. Jag skulle kolla kursplan, för jag kommer inte ihåg vad det står för någon litteratur i den. Står det någon litteratur i den här gången? I kursplanen, om det är någon ytterligare litteratur. Ja, vi har den här Flanagans JavaScript The Definite Guide, tror jag. Ja, jag vet det, men alltså den här boken som du är ute och far efter, ja. Johan, den undrar jag om den finns listad, va? Det gör, nej, den gör nog kanske inte det. Flanagans bok är jättebra. Den här av Nicolas Sarkas, jag tror vi rekommenderade den ganska tidigt också, någonstans. Ja, men är det inte som så att den är väldigt mycket skriven just för så att säga, för webbläsare, så att säga? Exemplen är hårt knutna till domen då. Ja, och det gör det lite svårt i förra kursen. Men ja, i den här kursen nu så passar den väldigt, väldigt bra. Om man känner att man tyckte det var jobbigt med litteraturen i förra kursen, så absolut skaffa den här. Jag tror den är rätt så billig. JavaScript for Web Developers av Nicolas Sarkas. Den kan jag absolut rekommendera. Den är väldigt mycket matigare. Eloquent är ju kortfattad och elegant, medan den här är väldigt pratig, men det kan passa vissa kanske.
Något mer vi tog med oss från kursvärderingen, det var att många hade önskat att det fanns mer inspelade demon, alltså mer live-kod, medan man fick se liksom hantverket. Och vi ska väl försöka att redan nu råda bot på det lite i den här kursen då, att försöka få in mer live-kodning. Så jag började och spelade in 3 demon igår. Eller rättare sagt, jag spelade in samma demo 3 gånger. Ja, du spelade väl egentligen, som ska välja, bara en enda gång. Ja, man hade bild en gång utan ljud. Och... Ja, precis. Så varje enskild del. Jag skulle ju kunna... Ja, det hade varit svårt. Jag funderade faktiskt ett tag på när inte micken hade varit igång att jag skulle liksom bara prata till min egen... Nej, men det går inte. Det blir jättesvårt. Det tar ju lika lång tid. Ja, det gör ju det. Du fick ju repetera in det så det blev skitbra på slutet. Ja, och jag fick träna på min engelska också lite. Yes, sir. Och anledningen till att jag spelar in de där demorna på engelska, det är ju som jag har sagt tidigare, och det är anledningen till att resten av kursmaterialet är på engelska också, att just demon är ju någonting jag inte önskar sitta och spela in varje år. Det ska inte behövas, utan de kan man ju använda flera år framöver, och eftersom den här kursen ska gå på engelska nästa år så vill jag inte sätta mig och göra en sån här maratoninspelning igen på det här demot. Så att det är därför jag kör på engelska. Om det är alldeles för hemskt får ni säga till, så får jag väl... Ni får ta att det där, att det, ta min knaggliga engelska, det får gå. Demot ligger på startsidan som ni ser här på kursens webbplats, och det finns också i spellistan på Facebook. Jag kan återigen rekommendera er in och likea, prenumerera på webbprogrammerare och UDM på Facebook, så att ni inte missar några demon. Då får ni fina noteringar och sådär så fort ni kommer in någonting, en föreläsning eller ett demo. Det här Bartboard-demot som finns här... Det ska, alltså, se det som en obligatorisk del av kursen på samma sätt som en föreläsning. Jag förutsätter på labbar, examination och så här sen, så förutsätter vi att ni har tittat på det här. För det tas upp lite. Alltså, det är egentligen ingenting nytt i den där, men jag tror demot passar väldigt, väldigt bra till den föreläsningen jag hade i måndags. Fått visa på det här med templates och hur man gör utan templates, hur man gör med templates, hur man sätter till event, hur det här med set interval, set timeout fungerar och så vidare och så vidare. Så kika på det där. Har vi någonting mer nu att säga? Det kan kanske bli en sån här rekordkort idag igen. Ja, vi har ju 17 minuter på oss innan nästa examination kickar igång här. Ja, vi körde en liten inspelning här på rasten. Jag tänkte sen, är det någon förresten som ska med mig i eftermiddag? Jag skulle vara någon form av jury för vissa här på det här hackathonet som just nu håller på nere på Varvsholmen. Jag hade gärna följt med, men jag är tyvärr upptagen i eftermiddag. Ja, får se om jag hinner. Ja, samma. Jag ska se om jag kan... Nej, jag kan inte få upp några bilder för jag kör den. Ja, det får gå. Ja, då får jag klara mig själv helt enkelt där nere. Men det ska bli spännande att se ändå vad de har kommit fram till. Det verkar ju som... Hur många är det, vet du det? Nej, det ser ut nästan att vara 15-20 stycken tror jag. Ja, någonstans. Ja, roligt. Jag hörde. Studenter, sen är det ju lite andra. Ja, jag bara tänkte på hur är det på... Härifrån, är det 1, 2 och 3 år eller hur? 1 och 2 år i alla fall. Mm. Ja, jag har sett 1 år och jag har sett 2 år och jag vet att 3 år är det. Ja, så från webbprogrammerare är det nog fullt. Och, sen vet jag inte, kanske var några UDM-er också. Nej, det var nog, eller ja, inte på bilderna. Så. Det får vi se. Några av er som lyssnar sitter där nere i alla fall, vilket är kul. Mm. Och... Nästa, vad är det som händer nu? John, vad har vi gjort här nu denna veckan? Jo, vi har, du har lagt ut ett antal labbar och Jakob kanske. Ja, vi har publicerat några labbar, va? 2-3 stycken. Så man behöver lite att jobba med det. Vi står väl i faggorna av att försöka få ut examination 2. Vi är inte riktigt klara med den än, men förhoppningsvis i början av nästa vecka ska vi väl vara det. Mm. Så då kommer den ut och bita i. Det kommer väl förmodligen någon liten labbgrej till, vad har vi väl tänkt? Får jag fråga på examination 2 där, liksom, kommer det bli en så här vanlig examination då, med att den är muntlig då eller? Den examinationen blev väldigt lik examinationerna i 021, alltså det är en uppgift som man löser, en JavaScript-uppgift som man löser enskilt och sen en
muntlig examination på den, så det kommer fungera precis som i 021. Okej. Okay. Och den examinationsuppgiften, John, den kommer vi att bygga på den här veckans föreläsning, alltså Doom och eventhantering, samt det jag kommer gå igenom på måndag som handlar om Ajax, alltså asynkron kommunikation, local och session storage, så kallat web storage, och få lagra saker i webbläsaren. Ja. Lite timers och allt det där också som kommer in. Det är en fork på en uppgift som vi har använt tidigare, så att det där slipper ni vara försökskaniner på något sätt, utan den är... Ja, det är ju lite nytt med den. Det är lite nytt, ja, men vi vet att den uppgiften fungerade bra förra året, så att det ska nog inte vara några konstigheter, även om den är inte superlätt såklart. Det är ju lite att sätta sig in i. Behöver använda och jobba med webbläsaren också och se, liksom, analysera saker och ting. Mm. De här, har du något att säga om de här uppgifterna? För de är nya sedan förra veckan, va? Eller nu i ett Temple of Doom och Click Game. Nej, de är väl egentligen lite ett försök att ta upp det som du pratade om i måndags med, ja, domhantering, event och de delarna. Det, så är det väl. Mm. Och det kommer väl till en, jag har tipsat några i Slack om att det finns en, förra årets JavaScript-kurs finns ju att hitta i Course President Webteknik 1 då, och där finns ett memory-spel. Och kort och gott så kommer det komma ut en laborationsuppgift som handlar om att skapa ett memory-spel. Och egentligen så behöver man inte mycket mer instruktioner än så. Fyra gånger fyra brickor till exempel, och sen ska man kunna spela det där. Men ni ska få lite riktlinjer och lite knuffa i rätt riktning och lite bilder och sådär och använda. Mm. Den ska väl komma ut också. Inte denna vecka, men nästa. Ja. Och jag tänkte väl med att fortsätta det här och försöka att under nästa vecka också spela in ett lite större demo vad det gäller Ajax och asynkron kommunikation, som vi får hitta på det. Sen Jekyll, just det, Jekyll-examinationerna har ju trillat in nu. Just det. Deadline i onsdags. Och vi tittar på och kommer att titta på de här examinationsuppgifterna här löpande. Och vi sa väl det där också, att vi skulle ge återkoppling på det genom att använda issues, va? Precis. Både när det är positiv och negativ återkoppling. Ja. På ert repo i kursen, inte det publika repot som ni har på ert GitHub-konto, utan på det repo, privata repo ni har i den här kursen, så kommer ni att få en issue satt. Och issues kanske man oftast använder för att ge någon form av kritik eller att det är problem med någonting, men i det här fallet så kan den här issuen också helt enkelt bara betyda att tack, vad bra, du är godkänd på uppgiften. Så att ni får återkopplingen där, ni får inget mail eller något sånt där. Ja, ni får ett mail om ni har notifieringarna på, vilket som jag tror är default på GitHub, så får ni en liten notering om att en issue är satt. Det kan också vara som så att ni får en issue där det står, ja, det var jättebra, men du har ju faktiskt missat det här som var ett krav i uppgiften, eller det här är vi inte nöjda med. Det behöver du fixa till. Då fixar ni det. Och sen svarar ni på den issuen. Ni stänger, tänk på det här. Det är lite, vi håller på att jobba in det här med issues. Men när vi sätter en issue till er, att ni har något problem, vänligen stäng inte den om ni har löst problemet. Utan bara svara yes, fixat och klart. Och sen kan ni lämna över till oss att stänga issuen. För då får vi det lite lättare att hantera. För att om en issue är stängd, så är det lätt att vi missar den annars. Så se till att hålla alla issues öppna när det gäller återkoppling på uppgifter. Eller, håller ni med mig? Absolut. Definitivt. Bra. Är det någonting mer i den här kursen man bör ha koll på nu? Nej, jag skulle vilja säga att man bör nu, och vi sa det redan förra veckan, skulle man smyga igång med de här JavaScript-uppgifterna. Ni bör absolut vara igång med dem nu, tycker jag, ha kommit igång och klonat laborationsrepot och kanske testat på den här i alla fall Tiny Tunes. Det bör man väl ha gjort i slutet på den här veckan och kanske någon till. Och om inte har gjort det, så se verkligen till att i början på nästa vecka så tar ni ett riktigt krafttag med de här laborationsuppgifterna, så ni inte halkar efter. För det är en del att göra, och som vanligt, ni bör ha gjort samtliga A och B-uppgifter i alla fall innan ni är på examinationsuppgiften. Jag vet inte ens om vi kommer ha ut några C-uppgifter. Ja, det är eventuellt det här Minesweeper-spelet. Vi får se lite hur jag gör med det.
Nej. Nej, men då återstår inte mycket mer än att återigen tacka Krockadin för vårt fina tema. Nu ser man att vi är fyra stycken och har löst så himla prydligt här också, så att man kan vara. Det funkar ju alldeles utmärkt, tycker jag. Jag ska försöka få med lite gäster, har jag lovat, och jag har väl någon på gång i alla fall. Kanske till Ja, nästa vecka. då behöver vi ytterligare nya teman då. Nej, nu men jag tror inte min dator Alltså klarar mer vi än får inte fyra. vara med. Någon får inte vara med helt enkelt nästa vecka. Ja. Så får vi göra. Jag tror vi klarar det ändå. Nej, tack och hej. Tack och hej. Det blir helg. Tack och hej. Där trodde ni att det var slut, men chi fick ni. För jag har faktiskt lyckats fixa till en liten extra bonus den här fredagen. Vi har pratat mycket om hackathonet och hackathonet är ju i full gång och därför har jag helt enkelt ringt upp Patrik, Rebecka och Emma som är nere på hackathonet just nu. Så vi ska kika på en liten kort intervju därifrån. Hej på er! Hej! Hej. Hur är läget? Vad gör ni? Vi hackar. Vilka har vi här? Jag ska presentera er lite kort. Det här blir en sån här snabbinsatt inspelning här nu. Vi har Patrik Granlöf. Från Infomaker. Vi har Rebecka Fransson som är VP14-student och vi har Emma, nu säger jag rätt va, Lövgren från ID och Speak. Och Emma, kan inte du bara kort berätta, vad är det ni har hittat på i Speak? För det här är jättespännande. Det här hackathonet är ett sätt för studenter att jobba mot ett företag lite. Just nu är det Infomaker och Gota Media som har gjort en presentation om ett problem inom IT och media. Och då får man ta fram ett koncept. Man kan antingen jobba med prototyper, rita, skissa eller också använda programmering och liksom få fram ett koncept som sen kommer att visas för en jury. Och allt hänger egentligen på studenternas engagemang i det hela. Jättespännande. Hur många studenter är det på plats? 15 stycken är väl, tror jag. Deltagare. Ja, 15 deltagare. Och Patrik, du kommer ju från Infomaker som sponsrar eventet det här året. Vilka är Infomaker och vad vill ni liksom ha ut av det här? Varför gör ni det här? Infomaker är ju ett Kalmarföretag som jobbar med mediebranschen. Vi hjälper tidningar, mediehus med digitala lösningar. Vi är väldigt utvecklingsinriktade, så vi har egna utvecklare som bygger saker åt mediehus i Norden, kan man säga. Alla de här stora mediehusen, främst i Sverige. Och vårt behov är ju det. Dels vill vi ju hitta nytt, duktigt folk, men samtidigt ser vi det här som en stor möjlighet att få till coola lösningar för mediebranschen. För går ju ut för med pappersproduktion. Det sitter ju fast i det där och det är ju lite grann en generationsfråga det här. Att gå från att läsa tidningen på papper till att läsa den digitalt på webb, dator, men ännu mer nu mobilen då. Så många av de här grejerna som görs idag, det är ju mobilappar som det kommer bli av dem då. Så det är coolt, riktigt kul att se era idéer här som kommer igår. Det är precis. En del grejer som tangerar sånt som vi redan håller på med, men andra saker som är jävla idéer, så det är kul. Ja. Rebecka, är det ni som ska revolutionera mediebranscherna med er idé? Ja, precis. Det är vi som har den nya galna idén. Vågar du berätta något om den, eller är det hemligt? Du är väl jury, så jag kan väl inte berätta så mycket på dig. Ja, jag ska vara med i juryn sen. Men, men jag vet inte om det spelar någon roll i sig, om jag vet. Du kan det är ett jätteroligt evenemang. Det är helt klart det roligaste jag har varit på. Och det ger nytta. Mm. Och jag önskar verkligen fler studenter att vara här som kunde dela den här erfarenheten. Ja, ni började redan igår också, va? Med lite, körde ni lite föreläsning och sådär från Infomakers sida och presenterade och sådär?
Vi hade ju en liten presentation av vad Infomake är och Gota Media var här och presenterade vilka de är och läget i mediebranschen. Och taggade er lite grann, så att säga, som studenter. Vi ställer upp med lite API och sådana saker. Vi har Overview News som ställer upp med nycklar till sina, sitt API. Gota Media ställer upp med sitt data och sådär också. Så att evenemang.se är med på törn här också. Och så att vi har levererat mycket data, nyheter som man kan använda och sen så får studenterna här bygga lite vad de själva känner kring det. Så vi höll på hela dagen igår och det blev ganska sent för en del också. Vi bröt jag såg att vissa fortsatte bytte lokal. Sådär. Ja. Och Rebecca, det passar er rätt så bra i Webteknik 2 som ni läser nu, för det här är ju precis vad Webteknik 2 i mångt och mycket handlar om. Ja. Så att, ja. Att jobba mot API, ja. Öppna data i olika format. Och... Precis, jag har redan fått nytta av flera stycken verktyg vi har använt oss av. Grymt. Är ni segervissa då? Jag tänkte inte så mycket på vinsterna sånt. Jag tänkte mer att det skulle vara en bra erfarenhet sånt. Men nu när man väl är här så är man taggad. Ja. Man tror man har en bra idé. Mm. Och ja, det är klart man vill vinna. Ja. Ja, men vi ska se om ni inte sen efteråt på frivillig basis bara skulle kunna presentera de här idéerna på något sätt så att alla kan få ta del av dem som inte har varit med på evenemanget. För jag tror att det är, vi hoppas väl, Emma, att det här är ett evenemang som Speak kommer att kunna fortsätta driva varje år, va? Det är ju lite planen. Och att vi kan då ragga upp lite nya. Nu har vi mediebranschen som ett jättespännande, alltså det är en spännande bransch att arbeta med såklart också, men det finns ju många andra intressanta branscher. Vi har ju pratat om att kanske kunna ha den här typen av event tillsammans med kommuner, landsting och det finns ju många andra spännande företag i Kalmarregionen som säkert vill haka på det här om det nu blir en succé. Ja, nu är vi ju här i Science Parks lokaler och håller till på Varvsholmen. Mm. Så ni kan se bakgrunden där. Så, men nu, man har ju hört här i lokalerna lite grann att ja, det där var ju spännande. Det där skulle vi också ha så här, från andra branscher. Så att det är nog inget med att sitta där för att precis, det finns så det mycket nyföretagande och andra företag där. Nej, men jättekul. Och det är bara att lycka till nu i slutspurten. För ni har inte så många timmar på er nu, Rebecca. Innan det är dags för presentation. Och nu hinner ju inte jag hinner inte få ut den här vloggen, så vi kan inte bjuda in folk till presentationerna, för annars var det klockan 2 här i eftermiddag, va? Men var snabb med redigeringen. Var snabb med redigeringen och trycka ut det här. Ja. Jag kommer att vara där i alla fall och träffa er och kika lite. Försöker hinna med. Men jättebra jobbat allihopa. Bra arrangerat Patrik och Emma och jättekul att ni är där, Rebecca, med ett lag. Och jag har sett att det är både studenter från årskurs 1 och 2 har jag sett. Är det några från årskurs 3 också? De har varit lite. De är inte så många i sig, så det kanske är därför de har mycket annat. Bra jobbat, jag säger tack för det. Själv, tack.